Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag pratar vi om Kaya Cosmetics. Vad ska vi säga? Först vill jag lägga lite disclaimer. Jag tycker inte på något sätt illa om Bianca Ingrosso. Alla mina åsikter är mina egna och ni behöver absolut inte hålla med. Och om ni inte vill höra allt mitt tjat, för jag tror att det här kommer bli en ganska lång video, så lägger jag tidsstämplar här där jag pratar om borstar, paletter och sånt, om det är någonting speciellt som ni vill titta på och inte höra mig tjata. Men det började med att det släpptes då förra torsdagen. Jag köpte det inom rimlig tid av launch. Det tog en vecka för att komma. Jag var lite sur över det på Instagram story i veckan. Inga panikgrejer liksom, utan det kom inom rimlig tid. Jag var bara sur att folk hade fått det så mycket tidigare. Redan i tisdags kom de första videorna ut och det gjorde mig såklart besviken, för jag vill ju såklart leverera denna sköna content åt er. Oavsett så kom det inom rimlig tid. Oavsett vad jag sagt tidigt så är det inget orimligt överhuvudtaget. Det kommer DHL. Inte heller några konstigheter. Jag gillar när det kommer med någonting annat än Postnord, för Postnord är ju som det är. Men jag beställde den ljusaste ansiktspaletten och alla borstarna. Och det var egentligen nu när jag hämtar ut det som problemen började komma. Det var några mindre grejer, jag fick mejla kundtjänst och lite så. Jag fick inga mejl och ingenting. Men jag hämtade nu då på morgonen ut mitt paket. Öppna paketet. För det första är det någonting som stör mig. Jag vet inte om det här är olagligt eller inte. Men det kom ingen, vad ska man säga, package slip. Ni vet, en sån här lapp som brukar komma, det här ska ligga i din kartong. Utan jag fick panik, har jag beställt fel? Nej, jag har betalat fakturan. För att jag tar alltid saker på faktura och betalar dem sen. Och jag hade redan betalat den, jag bara, jag vet vad jag har betalat för. Så, i mitt paket låg det ansiktspaletten och en borste. Och borsten som låg var den här. Det här är alltså, nu ska vi se här, F05 ifrån Kaya Cosmetics. Och det här är en stor fluffig borste. Och det var det som låg i paketet. Och jag tänkte, fuck my life. Jag har beställt alla borstarna. Hur ska jag kunna göra videon med en ansiktspalett och en borste? Jag har inte mejlat Kaya Cosmetics än, för det här har hänt nu på morgonen. Det är förmiddag nu, jag har lite bråttom för att jag ska till jobbet i eftermiddag. Och jag bara kände så. Så jag har inte hunnit skriva till dem än, så jag kan inte tala för vad Kaya Cosmetics kundtjänst kommer göra. Jag kommer skriva en liten kommentar här nere när jag väl sen har fått svar ifrån Kaya Cosmetics. Men det jag kan säga är att jag är ganska orolig, för att jag har sett på Instagram och en del andra videor att kundtjänsten brukar inte vara speciellt bra. Jag vet inte, jag kan bara tala om vad jag har läst och sett på sociala medier. Men jag har inte hört bra saker. Så jag är lite orolig. På det sättet är jag dock glad att jag har betalat via Klarna. För att jag har betalat fakturan redan. Dumt, jag skulle inte ha gjort det. Men jag vet att jag kan bestrida köpet oavsett via Klarna sen. Hur som helst så är det här vi är nu. Och då skrev jag på min Instagram story: hej, är det någon av mina följare eller mina vänner som vill låna ut sina borstar till mig idag, så att jag kan filma min video? Jag lovar att tvätta dem och hålla dem i fint skick, och sedan får du tillbaka dem. Och då var det en av mina vänner, Emma, som skrev till mig att gärna, du får såklart låna dem, men du måste komma och hämta dem nu för jag ska till jobbet. Och då satte jag mig på spårvagnen och hämtade dem. Så jag har precis nu, om ni undrar varför jag är helt svettig, kommit hem från Emma. Jag har filmat lite close-up på alla borstar, så att jag har plockat upp alla borstar här. Upp, nu slängde jag en på armen. Jag har alla borstar framför mig. Tack så mycket, Emma, för att jag fick låna dina borstar. Jag ska behålla dem i väldigt, väldigt fint skick. Och jag fick givetvis ta upp dem ur kartongen och sådär. Hon ville inte ha dem ändå. Hon håller inte på med sociala medier, så att hon brydde sig inte så mycket om sånt. Hon ville bara ha borstarna, vilket är nice. Men sedan har jag ju också då fått hem, den här kommer ju i paketet. Det här är Kayas face palette. Och jag har då beställt den här i Sassy. Det här är den alltså. Den är, jag trodde att den skulle vara större, jag vet inte varför. Men den är ganska lagom storlek tycker jag. Och jag vill också säga att jag tycker att färgerna är väldigt annorlunda mot bilderna på nätet. Det måste jag säga. Jag tycker inte alls att den ser ut som den gör på nätet. Jag tror att de bilderna är väldigt photoshoppade. Men till min stora förtvivlan tänkte jag säga, men till min stora lycka här i livet, så är faktiskt färgerna bättre för mig tror jag än de på nätet. Så jag tycker att det ser väldigt, väldigt lovande ut. Men vi ska prata mer om det sen. Så det är där vi ligger angående draman.
Jag är inte direkt chockad om jag ska vara ärlig. Jag vet att jag har slängt några kängor till Kaja Cosmetics från och till, men jag har aldrig bärsat produkterna per se, för att jag har inte testat dem. Jag har lånat Bibs Signature Palette ifrån en vän vid två tillfällen när vi har sminkat oss, men jag har inte lagt någon värdering, utan vet, jag har doppat lite i en brun och doppat lite med ett skimmer liksom. Men jag har absolut ingenting negativt att säga om produkterna, utan ja, det är själva hanteringen av paket som jag är mer orolig över. Så vi får se lite vad kundtjänst säger, men så fort jag får ett svar så kommer jag lämna en kommentar här nere så att ni vet vad som händer. Nu då, nu ska vi börja testa. Och det första jag tänkte att vi skulle prata om är borstarna lite. Jag köpte alla borstarna och jag tänkte att jag skulle gå igenom dem lite snabbt. Jag har dem i ingen speciell ordning, utan jag tar dem bara som jag tycker. Det första här som jag håller upp är en fluffig stor pensel som heter F04. Superfin. Jag vill också prata lite om kvaliteten allmänt förresten kanske. De känns jättebra, de känns sturdy, bra, inte så tunga. Det gör ingenting, men de känns bra kvalitet, borstarna känns jättemjuka, jättehärliga. Mycket lovande. Om de här håller kvaliteten efter några tvättar och hår inte faller av och så, då kommer de här vara värd varje krona, om man gillar formerna då. Men det här är i alla fall F04. Den är lite tapered, lite platt, väldigt fin. Den här skulle jag personligen själv använda till bronzer eller puder. Väldigt, väldigt spännande. Som ni ser har jag ju inget basmink, så vi ska ju givetvis applicera och försöka använda så många penslar vi kan. Riktigt, riktigt bra val av borste. Gött att man har slopat det här lite, stor fluffig borste så här som puder, för att det är inte, men det är kanske inte riktigt så man ska applicera puder. Sedan är det den penseln, eller det finns två stycken som jag ska prata om dem i klump tror jag, som jag är mest taggad på, för ni kommer förstå snart. Det är, jag pratar om dem i klump då, F05, som är en lite större, och sedan är det F08. Och vad påminner då de här om? Om man följer mig här på YouTube, vad påminner de det här om? De är inte identiska, men vad påminner de om? Mina två favoritpenslar ifrån Smashbox. De är inte riktigt likadana, de mindre är likare varandra, de här är både skitiga nu och väldigt, väldigt använda, de här är helt nya. Och som ni ser är de väldigt, väldigt lika, och det gör mig väldigt, väldigt glad. För att det här är mina, två utav mina absoluta favoritborstar, jag skulle aldrig kunna klara mig utan de här. Och de här är väldigt, väldigt lika, väldigt mjuka, väldigt fluffiga. Tror att de här kommer bli extremt bra på ansiktet. Så det här var alltså F5 och F8. Nu gör jag lite som jag tycker då i ordningen. Sedan kommer en pensel som jag tror att jag kommer använda väldigt lite. Det här är F02. Eller, väldigt lite är väl svårt att säga. Jag har ju inte med flit läst beskrivningarna vad de tycker att jag ska använda dem här till, utan jag kommer använda penslarna idag som jag skulle använda dem. Den här är dock väldigt, väldigt lik en av mina nuvarande favoritborstar. Jag undrar var den ligger någonstans, undrar om den ligger i min handväska. Kanske. Men jag har en, nej här var den. Jag har en favoritborste just nu ifrån Make the Make, som jag använder väldigt mycket till bronzer. De är väldigt, väldigt lika varandra, men Kaja Cosmeticsen är något tjockare, eller vad man ska säga, något, den här är lite mjukare, lite mer följsam, och den här är något, inte tjockare, men tätare kanske man kan säga. Men superfina, kommer kanske använda, men jag tror, eller jag trodde nu när jag plockade upp dem, att det här kanske är en typ av borste som jag skulle använda minst. Vi får se. Sedan är det någonting som jag kommer använda idag, men som jag antagligen aldrig mer kommer använda, och det är en fanbrush. Eller aldrig mer, men det här är F07. Det här är en så kallad fanbrush som du lägger till exempel highlighter med. Jag förstår varför folk gillar det här, man får en väldigt mjuk och väldigt harmonisk highlighter. Jag lever inte det livet, utan jag gillar ett streck så, så att man ser så, ja men du vet, väldigt mycket highlighter och så. Men den är väldigt fin om man vill ha en mer naturlig swipe, eller att man vill ta bort till exempel bake, alltså powder bake liksom. Superfin, men ingenting som jag tror att jag kommer använda. Sedan har jag två penslar till, och det ena är F06, och det här är en snedskuren, nästan kabuki, för den är ganska hårt packad. Personligen hade jag gärna sett den här lite mindre packad, men någonting som den här kommer funka bra till, och som jag tror att vi kommer använda till idag, är faktiskt foundation. Jag gillar verkligen såna här penslar till det.
Vanligtvis hade jag kanske använt det till rouge eller bronzer, men jag tror att jag kommer använda den här till foundation idag, eftersom vi har så mycket av de andra penslarna. Men i mitt vanliga dag till dagliv så hade jag nog stor chans att använda den här till bronzer eller rouge, eller kanske till och med highlight. För det här är en väldigt bra multitasking brush. Har man en sån här i sin kollektion så är det inte många andra borstar man behöver faktiskt. Och den sista borsten är F03. Och det här är som den stora, största som jag pratade om först, fast lite mindre. Den här funkar utmärkt till rouge, även till bronzer. Skulle funka väldigt mycket. Så att allmänt tycker jag att de har valt väldigt, väldigt bra penslar. Jag vet inte riktigt vad jag kommer använda, jag kommer nog inte kunna använda alla, men det här kommer nog bli foundation brush. Nu ska vi se, jag tror att vi testar den här till, någon av de här till bronzer, eller kanske båda, eller kanske bronzer och contour. Rouge, highlighter, kanske två highlighters. Och, ja, rouge då, så är det, nej rouge ja. Ja, men vi får se lite, jag ska försöka att använda allihopa i alla fall. Och jag kommer givetvis att använda ansiktspaletten, men jag kommer börja med foundation och det. Så, jag ska stoppa mina Kaja Cosmetics penslar här, eller mina, det är ju inte ens mina då. Så ska vi se. Så nu börjar vi själva testomgången. Jag körde bara lite Fix Plus som primer idag, jag orkar ingenting annat. Jag kommer använda Luminous Matte Foundation i färgen 01. Och sedan tror jag att vi tar den här snedskurna penseln ifrån Kaja Cosmetics och applicerar foundation över hela ansiktet, så får vi se hur den känns till det. Okej, så jag gjorde foundationen klart då med penseln, alltså F06. Sedan gjorde jag också min concealer, det gjorde jag med en beauty blender, och sen satte jag bara precis under ögonen för att jag hade ingen pensel som jag hade använt det. För att jag använde nästan alltid en puderpuff. Så jag tycker inte det är schysst att använda någonting annat när jag gillar att använda en puderpuff. Men angående penseln, den är faktiskt rätt mycket mer flimsy, alltså så här medgörlig än vad jag först tyckte. För att den blir lite så här. Den blir inte superkanon med foundation, men den funkar som en foundationborste även om den garanterat inte är tänkt som det. Så gillar jag att använda den som det skulle jag antagligen kunna göra en gång till. Nu ska vi sätta ansiktet och då tänker jag att vi tar den här stora fluffiga borsten, det här är alltså F04. Den är rätt platt men ändå fluffig, så jag kommer att ta mitt Fenty Beauty Blotting Powder som är mitt favoritpuder just nu. Det är väldigt väldigt lätt och det gör inte min torra hud torrare. Så jag kommer ta, den plockar upp produkt väldigt bra, det här Fenty pudret är inte alltid jättelätt. Och sen sätter jag framförallt i T-zonen men också lite där vi ska använda Sassy-paletten. Okej, alltså en puderborste är i slutändan en puderborste, men jag gillar verkligen formen på den. Den är väldigt mjuk, den är lätt att applicera och jag gör ju som sagt gärna de här, jag gör det i slow-mo, tryck och dra liksom. Så att det blir liksom överallt. För att inte flytta foundationen då. Så att jag måste säga att jag verkligen gillar den här också. Jag är lite chockad över att de känns väldigt bra i kvalitet. Alltså jag vet inte varför jag är chockad. Jag var inställd på att hålla det ganska negativt. Och det är väldigt olikt mig. Jag tycker att jag är ganska positiv som person. Jag vet inte varför. Jag tror att jag bara hakar upp mig på saker ibland. Och så när andra är negativa, då smittar det typ av sig. Men än så länge så känns penslarna jättebra. Om man drar lite, man ska inte dra i penseln för det är inte den ska klara, men om man liksom nyper lite bara så här, det ramlar inte av några hårstrån, det ligger ingenting på ansiktet, det är ingenting som känns så här stickigt eller hårt när man använder dem och applicerar. Så än så länge så känns det mycket bra. Och jag vet att det såg ut som att jag kanske applicerar ganska mycket puder, men blotting powder är väldigt väldigt tunt och det är väldigt hårt packat, så man tar inte upp så mycket när man gnuggar liksom i den. Vi har ju lite penslar kvar, men nu har vi satt under, eller alltså, nu har vi satt ansiktet, så nu ska vi faktiskt gå över till det här. Nu har jag gjort en lite skitro för att jag la saker på den, I'm sorry. Det här är Kaja Cosmetics Face Palette, och det här är Face Palette i färgen Sassy har jag valt då. Det är en väldigt, väldigt fin förpackning tycker jag. Den är väldigt snygg, den är väldigt Bianca tycker jag. Det är en stor spegel i som jag har på skyddsplatsen fortfarande. Jag tycker att färgerna känns bra för mig, vi får se hur de känns på ansiktet. Jag tänkte också nu någonting som jag ska spela in efter videon. Nu kommer jag att klippa in ett litet klipp med swatches. Eftersom Kaja Cosmetics inte finns i butik, så tänkte jag prata om några vanliga highlighters, bronzers, contour och sådär som ni kanske har hemma och eller kan titta i butik och jämföra då med om den är varmare eller kallare etc. Så jag klipper in det nu.
Okej, det här är swatchesadda då, vi gör det snabbt. Rouget har jag inte swatchat emot för att det får man se färg. Sedan är det kontofärgen ifrån Kaja Cosmetics. Och där har jag applicerat färgen Sculpt ifrån MAC. Och där har jag applicerat färgen Fan ifrån Anastasia Beverly Hills. Det är två kända kontorfärger som jag tror att någon av er har eller kan gå och swatcha i butik. Sedan är det bronsen ifrån Kaja Cosmetics. Och där har jag satt Physicians Formula Butter Bronzer i Light. Och Indie Beautys nya bronzer i färgen Danisa. Så att där tänker jag att där har ni lite referenspunkter. Sedan är det highlighten ifrån Kaja Cosmetics. Och där bredvid så ser ni att den är väldigt, väldigt lik Ofra Cosmetics Glazed Donut. Så där har ni lite att gå efter i alla fall. Och nu fortsätter vi. Och jag är jättetaggad på att testa det här. Jag har som sagt inte swatchat det än. Jag har inte varit i med någon pensel, ingenting. Men det är dags nu. Och jag har tänkt lite. Jag tror att jag kommer börja med att använda den här. Som är som en featherbrush. Och gå in med contour. Och de är markerade med contour, bronze, blush och highlight. Så det är väldigt enkelt att veta vad man ska använda vart. Så jag kommer helt enkelt dippa i den här. Okej, den ser pigmenterad ut men inte jätte. Men jag ser till att hela är täckt. Slår av alltid, alltid, alltid. Och sen försöker vi att kontora lite. Ska bara ta lite till, jag tycker det var lite snålt. Nej men hello there! Alltså så ser det ut då innan. Färgen väldigt bra. Den är inte speciellt pigmenterad. Då såg ni dock att jag doppade väldigt försiktigt och slog av. Jag tycker inte att den är speciellt pigmenterad, vilket är bra på ett kontorkit. Du vill inte att kontorkittet ska vara superpigmenterat, för då är det så svårt att jobba med. Vi ska se lite vad den andra sidan säger också. Jag ska ta lite till och se hur den är. Okej. Pensel och kontorfärgen, båda superfina, bländade superenkelt. Supermjukt. Utmärkt på alla sätt och vis faktiskt. Jag kommer sen att ta F03 och eventuellt den stora fluffiga borsten som jag precis använde till pudret. För att också bronsa. Bronsen lägger jag uppe här. Lite ner precis över kontoren och lite andra ställen i mitt ansikte som ni ser. Och den här är betydligt varmare. Men den ser ändå inte ut att vara orange, vilket är bra. Jag har mer åsikter om bronsen. Vänta, jag måste ta bort det här skyddsplastet så jag ser någonting. Definitivt mer åsikter om bronsen. Kontofärgen var jättemjuk. Och väldigt lätt. Alltså. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara. Bronsen är lite mer smutsig. Fortfarande en fin färg. Som ni ser, jag ser inte orange ut. Jag ser inte fläckig ut direkt. Men den är... Den går typ inte att bygga upp heller. Om man inte är väldigt, väldigt blek som jag är, då är den här alldeles för blek, den här paletten. För den går inte direkt att bygga upp. De flesta bronzers går att bygga upp ganska mycket mer än vad man gör vid första lätt applikation. Nu tog jag väldigt mycket och slog inte ens av vissa gånger för att se vad den kunde göra. Jag vet inte om det är penseln kanske. Jag tar den här stora puderpenseln och lite till. Okej, för det första gillar jag den här penseln mycket bättre som en bronzerbrush. Även om den inte är lika kontrollerad som den lilla är, så är den mycket, mycket mjukare. Och den kommer göra saker mycket mer, ja verkligen, wow. Jag gillade den där mycket mer, den här gillade jag inte. Jag vet inte vad tanken var att jag skulle använda den här till, men... Alltså den skulle ju funka som typ rouge och så, men jag gillade den här stora fluffiga penseln mycket bättre. Men jag gillar bronsen, den är fin. Men inte lika fin som kontofärgen. Men jag kommer absolut att använda den igen. På så sätt så är den väldigt fin. Men inte, not my favorite. Sen har jag insett också att jag har väldigt, väldigt orange på ögonen idag. Och den här är väldigt, väldigt kall. Så att vi kan inte ta super mycket blush. Men det går bra, jag vill givetvis testa den ändå. Jag kommer ta den större utav de här, vad ska man säga, penslarna då som är lite flimsig. Det här är alltså 05. Och testa blushet med. Den här är ju väldigt lik min favoritborste ifrån Smashbox då. Rouget ser väldigt pigmenterat ut, det gillar inte tant. Den här penseln älskar tant.
Okej, penseln först och främst. Amazing, så fruktansvärt fin. Väldigt nöjd. Kommer använda tusentals gånger till. Det här bara känner jag direkt. Det här kommer bli en sån favorit hos mig. Om nu min någonsin. Nej, det var den här som. Var det den här som jag hade som var. Som jag hade fått eller? Var ligger min någonstans? Ja, ah, jag tror att det var den här som jag fick med eller? Eller var det den då, som jag inte gillade kanske? Jag kommer inte ens ihåg längre, nu ser alla penslarna likadant ut. Superfin borste. Rouget, jättefin färg. Passar inte till det här jättebra, men jättefin färg verkligen. Men jag tycker att det är lite för pigmenterat. Om alla andra var så mesigt pigmenterade, varför är rouget så mycket mer pigmenterat då? Tycker jag då, om jag får gnälla lite. Men alltså det är ju inte fläckigt eller fult på något vis. Det är bara det att jag tycker att det är konstigt att den är så pigmenterad när det andra inte är det. Hänger ni med? Sen är det då det här med highlighter borsta då. Jag tror att jag ska testa den här lille busen. Alltså spontant så känns den här lite för mjuk. Alltså jag brukar ju använda någonting sånt här. Eller någonting sånt där. Jag brukar använda den här. Det här är Linda Halberg 306. Det är väldigt stor skillnad på mjukheten och så här hur man applicerar. Men vi ska testa. Och nu är jag ju taggad då, för den här ser ut att vara ett annat formula. Det står också Kaja i den. Den ser något bakad ut. Så jag ska testa med den här penseln. Och då tar jag liksom inte med toppen, utan jag tar liksom som med sidan av borsten. Okej. Okay. Nu är det här med väldigt, väldigt, väldigt fluffig borste. Ärligt talat så är inte den här typen av borste jag skulle använda till highlight. Jag har gjort en del, jag har en väldigt liknande kommer jag på nu. Undrar om jag vet vart den är också. Du vet, jag har så sjukt mycket borstar. Jag älskar borstar. Frågan är vad den är. Den är väldigt hög, så jag borde se den eller? Den kanske är på tvätt förresten. Jag har en väldigt, väldigt liknande borste ifrån Kix Beauty. Men med den här så blir den enkel och väldigt mjuk highlight, vilket jag tycker om. Vilket jag tycker om, alltså det är fint, men det är ju inte en. Det är ju inte en Linda Hallberg 306 highlight om vi ser så. Jag lägger lite på andra sidan med, jag testar inte fanbrushen, jag kommer aldrig använda den. Så det är onödigt för mig att tvätta den extra sen. Den kan jag få behålla. Superfin, jag lägger också lite med den här penseln. Lite högpunkter, jag tycker att jag ser lite matt ut. För att allting är matt utom highlighten. Och det är det många som tycker om, inga konstigheter. Det är bara det att jag själv gillar lite mer beaming. Superfin highlighter, den går nästan i, alltså jag vet inte säga, jag vet inte om jag vill säga rosa. Men den är väldigt, väldigt isig. Lite glazed donut från Ofra och vibe så. Men nu ska jag ta Linda Hallberg borsten som jag är van vid. Och se vad den här verkligen kan göra. Okej, där har vi det. Det är krut på highlighten hörni. Wow. Det får man ge dem. Wow. Så ja, där har vi en highlight som jag trivs riktigt bra med. Och det betyder inte på något sätt att den här penseln är dålig. Jag tror att den highlighten som jag hade nyss, det är en highlight som jag tror att fler människor tycker alltså om den typen av highlight liksom. Super, super bra. Verkligen, jag är väldigt chockad över hur bra jag tyckte om den här. Men, jag ska bara gå och göra klart ögonen, sätta på någonting på läpparna. Sen ska vi wrap upp det här och prata lite om vad vi faktiskt tyckte om grejerna. Okej, så låt oss då sammanfatta den här videon lite grann. Borstarna allmänt. Det känns spontant som att det är väldigt bra kvalitet. De är väldigt, väldigt vackra. De är bra numrerade, lätt att hålla isär. Jag är övertygad om att beskrivningarna är utmärkt om man har lite dålig koll på vad borstarna används till och så. Jag tycker att de är ganska unika. De här är inte kanske unika, men det finns få på marknaden som känns lika bra som de från Smashbox. Och det gör verkligen de här. Jag tyckte bättre om den här än vad jag trodde. Den la min contour flawless. Om det finns en pensel som jag inte tycker om, förutom fanbrushen då som jag faktiskt inte ens testade, så är det den här. Det är F03. Det är inte så att jag inte kan hitta ett användningsområde för det, men jag har ganska mycket såna här borstar som jag nästan aldrig dras till. Och det handlar om att de är lite för hårda och lite fluff i dem för att kunna göra tillräckligt många grejer. En pensel som till exempel den här, eller den här rouge, som jag använder till rougeborste då, 30, eller F05. Det är ju penslar som du kan använda till massa grejer. Jag kan använda det till rouge, jag kan använda det till highlight, jag kan absolut använda det med bronzer, jag kan sätta med puder. Men en sån här pensel blir nästan bara rörigt. Så om jag tar bort två penslar så tycker jag att dessa fem är perfekta, superfina borstar.
helt övertygad om att du skulle vara nöjd om du köpte dem. Som sagt, jag återkommer om jag får mina egna borstar. Givetvis så att jag kan använda dem mer. Ja, men alltså då kommer jag ju berätta hur de känns efter tvätt och så. Annars är jag övertygad om att någon annan kommer att berätta det för er. Men jag ska tvätta dem idag innan jag ger tillbaka dem. Så jag kan lämna en kommentar här nere om det. Men oavsett så rekommenderar jag borstarna. Bara från ett första intrycksperspektiv så känns de jättefina, mjuka och lätta att använda. Sedan är det då paletten som jag pratade om då. Contouren är jättefin, man vill att den ska vara mjuk, det ska se ut som en skugga, beautiful. Bronsen, nej, den gick inte att bygga upp riktigt så mycket som jag kanske hade velat. Det ser fint ut nu, jag kommer känna mig snygg när jag går ut och så vidare. Men det är inte den bästa ever. Rouget hade jag inte mycket för, lite för pigmenterat till andra lite mesigare skuggor. Highlighten är jättefin som ni ser. Jag som är blek, det blir verkligen en highlight på mig. Den är verkligen, verkligen, verkligen vitbaserad. Den är väldigt pearl liksom, alltså pärlemorik. Den är väldigt, väldigt ljus. Och det gillar jag. Jag tycker att det är jättefint. Jag förstår att många tycker om den här varma champagnegrejen, men det funkar absolut inte för alla. Och jag föredrar en sån här. Den är väldigt, väldigt mjuk. Den är väldigt reflekterande. Jag gillar den jättemycket. Så överlag har jag ingenting att klaga egentligen, eller i alla fall inga stora grejer på de här nya grejerna som jag köpte hem och har testat idag. Jag hoppas att ni tyckte om när jag testade dem. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga angående att saker är borta. Saker kan hända. Det är inte, tror jag, DHL som har fifflat med paketet liksom, utan det är fel vid packning. Jag förstår att det är väldigt stressigt vid en ny launch och sådär, men det gör mig ändå ledsen såklart, för att jag vill ju ha mina grejer som jag har betalat dyra pengar för. Så tills jag har fått mina borstar eller pengar tillbaka för mina borstar, för jag vet inte om de är slutsålda, så kan jag inte rekommendera Kaja Cosmetics. Men om jag får dem eller de löser det snyggt etc, då är det inga konstigheter givetvis. Då tycker jag att de här produkterna är jättebra. Jag är inte chockad över kvaliteten. Jag tycker inte nödvändigtvis att det är ett dyrt märke. Det är bara det att jag tycker att, till exempel vet jag att jag nämnde mycket att när Bibs Signature Palette släpptes, så tyckte jag att 600 spänn, det är Anastasia, det är dyrare än Anastasia Beverly Hills. Och för att vara en första palett som inte är särskilt fancy, förstår ni vad jag menar, så tyckte jag, alltså färgerna och sig kan vara jättefina, men jag tyckte inte att förpackningen var speciellt lyxigt, påminner väldigt mycket om Colourpop och sådär. Och det gör ingenting. Den här är inte heller speciellt lyxig, även om de har försökt lyxa till det med färgen liksom. Men kvaliteten på grejerna är bra. Tycker jag fortfarande att 600 spänn för en ögonskuggspalett är rimligt? Nej, inte. Jag har inget problem att lägga 600 kronor på en ögonskuggspalett. Jag har många som kostar 600 kronor, men då vill jag ha mer. Eller i alla fall kunna swatcha i butik, eller i alla fall, alltså någonting mer. Jag förstår inte vad de har gjort som kan motivera att den måste kosta 600. Förstår ni vad jag menar? Så att oavsett om alla grammar grejer, absolut, jag skulle kunna tänka mig att handla från Kaja Cosmetics igen. Jag är faktiskt riktigt sugen på att beställa ögonskuggsborstarna. Men som sagt, vi får se om jag får de första borstarna ens. Tack så mycket för att du tittade på det här, glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån, så blir jag jätteglad. Jag lägger upp minst 3 sminkvideor i veckan, blandad kompott. Ha en jättebra dag, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!